kommer det en gånglåt ifrån Äppelbo. Och Äppelbo det ligger, ja man kan säga på vägen upp till Sälen. Mellan Djurås, norr om Borlänge och Vansbro. Någonstans däremellan. Och den här låten då är efter en spelman som kallades för Ärtbergs Kalle. Och är nog den mest vanliga spelmanslåten i Sverige. Den går i G-dur. I andra reprisen så är det ett sis på ett ställe. Och det hör ju inte hemma i G-durskalan, men det går att förklara, men det får vi ta på en teorilektion någon gång längre fram. Nu kör vi. Och jag spelar då i tempo, sen sakta, och sen ännu saktare med bara meloditoner och så i tempo. Bara meloditoner.